Tom Britton, professor i matematisk statistik, är alltså här. Mycket välkommen hit. Tack så mycket. Du har hjälpt oss att räkna på risken att ta Astra-vaccin och att inte ta det för de som är 65 och uppåt. Vi har individperspektivet och vi har samhällsperspektivet. Om vi tar individperspektivet först, hur allvarlig är risken att dö om man tar Astra-vaccinet nu? Ja, då finns ju den här lite förhöjda risken att få blodplättar då, och vi hörde ju i inslaget att den är ungefär 1 på 100 000. Jag skulle tro att den är lite större för de yngre och lite mindre för de som ännu mindre för de som är äldre. Och att dö är ju ännu mindre risk, men så att det här är nog en sanningen är nog mindre än så där, så att det är en väldigt liten risk att få en sån här biverkning. Okej, så det är till och med den siffran som vi har presenterat här är till och med en överdriven risk, så att ja, det skulle ännu mindre risk. Det finns mycket osäkerhet i det här, och även i nästa siffra finns det, liksom, det är mer överslagsräkningar. Men ja, den där är om något en överskattning. Ja. Här är nästa, det är om man väntar på en månad, ska vi säga. För vi har tagit månadsperspektivet här på att ta något annat vaccin eller så att säga, inte ta någon vaccin alls just nu då. Just det, och det här har jag tittat på en person som är mellan 60 och 69 har jag tagit för att väva in dödsriskerna då. Och jag tittar på, det här är om vi tar det här Astra-vaccinet nu, och man tänker sig alternativet att man får ett vaccin utan den här risken en månad senare. Mm. Då har man ju en risk att smittas under den här tiden och senare dö. Och den risken är en på 13 000, också en jätteliten risk, men ändå 8 gånger högre risk för det. Ja. Och jag och en del andra som tycker att det är lite svårt med matte ibland, att det är en lägre siffra där, det innebär att det är mycket högre risk. Ja, just det. Ja. Och då är man en av alla de 13 000 där, och där är man en av alla 100 000. Just det. Eller fler. Just det. Ja. Det är på individplanet, och det är ju ganska viktigt, för det är det som gör att folk avstår, va? Det här är abstrakt. Det är så små risker så att det är abstrakt. Man kanske kan relatera till vad är risken att dö av i en trafikolycka på ett år, och den är ungefär 1 på 50 000, så att den ligger någonstans mellan de här två. Ungefär 200 personer. Knappt. 200 personer dör per år ungefär. I trafiken. Samhällsperspektivet ska vi ta också. För det är klart att man är ju inte, om man inte isolerar sig eller är helt ensam i världen på något sätt, så påverkar man andra. Man bär smitta, man för den vidare, man kanske har på olika sätt. Ja, vad har vi där vi ska fundera på? Då tänker man, om man vaccinerar många med AstraZeneca, då kan det bli så mycket som 20-25 som dör av den här biverkningen. Jag tror just för att dödsrisken är nog ännu mindre, och om man vaccinerar i rätt åldrar så blir det nog ännu färre än sådär. Ja, så det är också en överdriven siffra. Men just det om man skulle fortsätta, om så att säga staten, landet Sverige skulle fortsätta. Just det. Om vi skulle säga som om Norge... Om vi säger stoppa det här, då kommer ju då blir det fördröjning i vaccineringen, eftersom då har vi färre vaccin, så då liksom fördröjs ju vaccineringen och det leder till fler dödsfall. Och hur ser det ut då? Mm. Det är höga tal. Det är höga tal. Jag tror att den där är lite överdrivet hög. Men ändå, så att även om vi tänker oss den här mindre siffran, så ser vi att det är ju väsentligt fler i det här scenariet då som skulle dö. För att göra det helt klart, Tom, finns det någon tvekan om att det är mycket högre risk att dö eller få allvarliga komplikationer av covid-19 än det är av AstraZeneca-vaccin i de här åldersgrupperna som ju staten har godkänt att man ska kunna få i? Vad man kan säga... Det finns folk som föredrar det här nedre ändå. Och varför gör man det? För att den risken har man möjlighet att påverka själv. Medan den här kan man inte påverka själv. Det är lite som att flyga flygplan och åka bil. Åka bil, då beror det mer på en själv. Medan man flyger flygplan, då har man ingen kontroll. Så jag tror att det är det som gör att folk ändå tycker det där är läskigt. Alltså. Norge har pausat överväger och steka det helt. Danmark bryr sig inte om det. Räknar de på ett annat sätt? Eller? Nej, det är en viktig sak att påpeka det. Om jag hade stått i en nyhetssändning i Norge eller i Danmark idag, då hade den övre risken varit densamma, för blodplättsrisken beror ju på sprutan, men den nedre risken hade varit mycket mindre, eftersom att man har mycket mindre smittspridning i de länderna. Så att risken att smittas under en månad är mycket mindre i de länderna. Så att därför så kan det vara fullt rationellt att man stoppar i Norge och Danmark, men att vi fortsätter vaccinera i Sverige.